Vad är roligt med fotboll? Att man umgås med sina vänner och man lär känna mer folk eller mer personer. Är mamma eller pappa bra i fotboll? Min mamma spelar fotboll när hon var lite små. Hon är ganska bra. Min pappa spelade också fotboll när han var typ 6-8 år. Vem är bäst i fotboll i Sverige? Zlatan. Zlatan. Är det någon i Karlsson som är jättebra? Jag vet inte. I IFK Karlsson. Ludvig och Arre. Hejsan, vad gör ni här idag? Vi spelar match. Vad är det som är roligt med fotboll tycker ni? Passar och säger kom igen och heja. Att alla får med och inget oschysst spel och så. Är mamma och pappa bra i fotboll? Ja, mamma hon är tränare. Min pappa när han var liten var han fotbollsspelare. Vad tycker du är roligt med fotboll då? Att göra mål och stå i mål. Man får iväg, man får möta andra lag och träffa kompisar. Vad är det som är roligt med fotboll i övrigt? Jag känner mig ofta väldigt stor när jag gör det. Är er mamma eller pappa duktiga fotboll? Ja. Pappa är, men inte så mycket mamma. Vad är det som är roligt med att spela cup? Ja, man kan liksom... Man kan göra mål och träffa kompisar och så. Vad är det som är kul med fotboll? Jag vet inte riktigt, men jag vill bara börja i fotboll. Jag tycker det är så roligt ut och så. Har du någon som du tycker är jättebra i fotboll som spelar i Sverige? Nej, jag brukar inte titta på fotboll hemma. Men jag spelar fotboll i alla fall.